Grundlagen då, det är en rättsregel som har en väldigt stark ställning överst i den nationella rättsregelhierarkin. Och det betyder alltså att de andra rättsreglerna måste underordna sig grundlagen, rymmas inom grundlagen som man säger. Och eftersom den här grundlagen, grundlagarna är så centrala för hela samhällsfunktionen, så är de svårare att ändra än vanliga lagregler. Och de är svårare på det sättet att det krävs två riksdagsbeslut som röstar för den här förändringen. Och extra viktigt är att mellan de här två riksdagsbesluten måste det vara ett allmänt val till riksdagen. Alltså att vi, allmänheten, befolkningen, får säga sitt om vilka som ska representera oss i riksdagen. Och syftet med detta, det är ju att man vill undvika att en grundlag förändras på ett sätt som inte vi, allmänheten, vill. Jag ska ta ett exempel. Vi kommer kolla alldeles strax på vilka de fyra svenska grundlagarna är. Men två av våra svenska grundlagar garanterar på något sätt yttrandefrihet. Och yttrandefriheten ses ju som väldigt viktig i en demokrati. Säg att ett politiskt parti som på något sätt skulle ha majoritet i riksdagen skulle vilja skrota yttrandefriheten, alltså att vi inte skulle få tycka och tänka och uttrycka våra åsikter som vi vill, så skulle det vara ett demokratiskt brott, någonting som vi absolut förhoppningsvis inte skulle kunna acceptera. Och för att då skydda samhället ifrån den här förändringen så måste alltså parlamentet, riksdagen då, först fatta ett beslut och sen låta oss bestämma om de som fattade beslutet ska få sitta kvar eller inte. Tycker vi inte om det här beslutet, så röstar vi bort dem, tillsätter andra som representerar oss i parlamentet. Och när den här frågan då väcks igen sen efter valet till riksdagen, så kommer ju förmodligen förslaget inte att röstas igenom i den här andra omgången då. Och så faller förslaget på det sättet. Så på så sätt är det svårare att ändra en grundlag, det är för att vi vill göra den, skydda den ifrån populistiska intressen, exempelvis inom politiken. De svenska grundlagarna då, och jag ska säga det också, att det här med att den är svårare att ändra och hur man ändrar den, det framgår av regeringsformen. En av de här svenska grundlagarna som vi kommer till. Och ja, här kom den. Regeringsformen från 74 reglerar hur Sverige ska styras. Supercentral för samhällsfunktionen. Bra, hyfsat lätt att läsa. Titta jättegärna på den. För den är bra för allmänbildningen och för den här kursen och för många andra kurser också där man får lära sig mycket viktigt i regeringsformen. Successionsordningen 1810 reglerar tronföljden, alltså vem som ska vara Sveriges statschef. Tryckfrihetsförordningen 1949 garanterar frihet från exempelvis censur i tryckta medier. Här snackar vi om det här med yttrandefrihet i då tryckta medier. Och yttrandefrihetsgrundlagen, vår senaste, vår yngsta grundlag från 1991, som då garanterar i princip samma sak som tryckfrihetsförordningen fast i övriga medier, har alltså tillkommit för att utveckla lagstiftningen i takt med att samhället har förändrats.